ministerbesök i lager- och logistikklassen, SFI i Eskilstuna, riksdagshuset i Stockholm. Ordkunskap. Lager och logistik. Det handlar om hur en vara tillverkas, transporteras och till slut kommer fram till en kund. Socialdemokratisk. Då är man med i Socialdemokraterna, ett parti i riksdagen. Riksdagsledamot. Då är man vald av folket att representera ett parti i Sverige och vara med i riksdagen. Arbetsmarknad. Det handlar om vilka jobb som finns och inte finns och vem som kan ta jobben och vem som behöver ett jobb. Minister. Det är en person i regeringen som har ansvar över en viss typ av frågor, till exempel arbetsmarknadsfrågor eller skolfrågor eller bostadsfrågor. Etablering. Det handlar om att skapa förutsättningar, möjligheter för personer som är nya i Sverige att komma in i arbete eller utbildning. Anledningen till. Det är ungefär som varför något händer. Konferens. Ett stort möte med många deltagare från olika platser som diskuterar speciella saker. Jämställdhet betyder att både män och kvinnor ska ha samma möjligheter att bestämma över sitt eget liv och samhället. Det ska inte vara någon skillnad på en kvinnas möjligheter och en mans möjligheter. I samband med, det betyder att samtidigt som man gör något annat så gör man det här. Nystartade, något som startade väldigt nyligen, inte så länge sedan. Rektorn, det är personen som leder en skola. Ställde frågor om, då frågade man frågor inom ett speciellt område, till exempel om utbildning. Fungerade betyder ungefär hur något går. Om det fungerar bra så går det bra. Om det fungerar dåligt så går det inte så bra. Utmaningar. Det betyder att det finns saker som man måste jobba mycket med för att det ska fungera. Tog i hand. Det är när man hälsar på varandra med händerna. Höll på med. Det betyder vad man gjorde. Glatt. Det är ett adverb och betyder att man är glad när man gör något. Till exempel förklarade. Att rusa vidare. Det är när man har bråttom till nästa plats som man ska vara på. Upplevelse. Det är när man är med och gör någonting eller får se någonting.
äventyr. Det är när man gör något spännande eller är med om något spännande. Suggestopedi. Det är en metod att undervisa språk. Och då använder man hela människan, hela kroppen och alla sinnen. Och man använder musik och rörelser. Flippat klassrum. Det är när eleverna kan titta på en film före eller efter en lektion som man har i klassrummet. Då kan de repetera eller få en förförståelse för något som man pratar om. Foton. Det är som bilder man tar med en kamera. Till höger och vänster. Det betyder att man gör saker både där och där och där. Till exempel tar foton. Vara dags. Då är klockan i den tiden som man ska göra något. Då är det dags. Den 6 september 2017 fick vi i yrkes-SFI-klassen lager och logistik besök av Ylva Johansson. Hon är en socialdemokratisk riksdagsledamot och arbetsmarknads- och etableringsminister. Det betyder att hon sitter i regeringen och jobbar med frågor som handlar om arbetsmarknaden och etableringen i Sverige. Hon har tidigare också varit skolminister. Anledningen till att hon var i Eskilstuna var en konferens om jämställdhet, Fokus jämställdhet, där hon talade om både arbetsmarknadsfrågor och jämställdhetsfrågor. I samband med detta ville hon gärna besöka vår nystartade lager- och logistikutbildning på SFI. Först pratade hon med rektorn och lärarna på utbildningen och ställde frågor om hur det fungerade och vilka utmaningar som finns. Därefter kom hon in till klassen. Hon tog alla elever i hand och berättade lite om sig själv och vad hon arbetar med. Sedan gick hon runt i klassrummet där eleverna höll på att jobba med olika saker i olika grupper. Hon stannade vid alla bord och ställde frågor om vad alla jobbade med. Eleverna var jätteduktiga och svarade glatt på alla frågor och förklarade vad de höll på med. Lärarna pratade med Ylva om vad suggestopedi och flippat klassrum är. När hon hade varit i klassrummet och alla hade tagit foton till höger och vänster så var det dags för henne att rusa vidare på nya äventyr i Eskilstuna. Det var en spännande upplevelse att få träffa en minister.